Ja, det är en kraftigt svullen klöv. Och hon visade tydlig hälta när hon gick in i verkstolen. Så då misstänker man antingen en böld eller klövspalt. Men på den här var det väldigt lätt att se att det var en tydlig klövspalt. Just det, och hur ser det ut i spalten? Och här ser man att det blöder kraftigt. Typiska symptom vid klövspaltsinflammation är att man ser ett infekterat sår i klövspalten, en svullnad från klöven upp mot kotan, en relativt kraftig hälta, feber och ett påverkat allmäntillstånd. Vad jag kommer göra är att först verka klöven som vanligt och ta bort rötan med kniven. Sen kommer jag lägga ett salicylsyrabandage med ordentligt med salicylsyra på. Så då har jag en rejäl bomullspad här. Och innan vi bandagerar så hade du också... Ja, då har jag rengjort ordentligt med ljummet vatten och har tagit en diskborste och försiktigt borstat allting med. Just det. Så nu är det ordentligt rent, så ska vi lägga på det här. Så ska man ha rikligt med salicylsyra. Så gärna om man kan få hjälp då att hålla isär. Och sen kanske man kan få hjälp att hålla i lite här. Ja. Nu har vi satt dit den här bomullspadden och tryckt in. Så att man känner att den har jobbat in salicylsyran i såret. Sen är det bra att börja med att lägga bandaget så här i spalten. Och sen så tar man... Jag brukar ta två varv runt så här, för då låser man fast allting bra. Och sen är det att jobba sig ner så här mellan spalten. Så. Och så innan bandaget tar slut då, så får man ta ett varv runt så här. För att försöka låsa fast allting. Det vart lite för kort. Då kan man låsa det här på sidan. Så, och så trycka till så här så att det verkligen binds ihop. Och sen känna med två fingrar så här. Och då ska du få in dem bra. Och då är det lagom hårt så att det inte blir stasat eller skär in. Sammanfattningsvis behandlas klövspaltsinflammation så här. Börja med att tvätta noggrant, gärna med tvål och vatten. Bandagera därefter med salicylsyra närmast såret och låt bandaget sitta i 3-5 dagar. Det är viktigt att ge smärtlindrande medicin vid den här typen av skada. Dels för att den är väldigt smärtsam, men även för att få en snabbare läkning. Följ upp. Om kon inte är märkbart bättre inom 1-2 dagar med den här lokala behandlingen, bör man kontakta sin veterinär för eventuell behandling med penicillin. För att förebygga klövspaltsinflammation så är det viktigt med rent och torrt underlag. Dels för att minska smittspridningen, men också för att skapa en ogästvänlig miljö för bakterierna. Klövbad förhindrar att nya fall uppkommer. Och har man väl ett fall med klövspaltsinflammation så är det viktigt att isolera det djuret under tiden som det behandlas för att minska smittspridningen inom besättningen. Lycka till!